3, 2, 1. Idag är det fredag och då är det ju gött att prova en öl. Jag tänkte att vi skulle prova den här Stigbergets. Det här är en stout på imponerande 12 bananer. Jäklar. Jag är inte säker på att jag har druckit den förut. Så vi ska ta och prova den. Vi ska se. Ah, vilket gott pys det var. Den heter Trouble Sleep. Då ska vi se hur den ser ut. Label out som det heter på ölspråk. Och vi häller upp den i ett fantastiskt fint glas. Ska vi se om vi kan få en liten skumkrona på den här. Ser ni vad god den ser ut? Jag drack en här förleden. Och då sa jag att den var svart som natten. Jag tror nog att det var så att den är svart som natten också. Ska vi se vad den hörs, hur den hörs. Ja, den låter bra. Det låter mycket bubbligt och det låter som att den är kolsyrad. Vi tar och smakar lite. Det gör man här först. Ja, det har jag redan gjort. Det luktar lite. Och man känner mycket kaffe och chokladtoner. Lite rost, väldigt mycket rost är det på den. Den luktar rostat, det luktar gott. Vi tar och sippar lite och smakar. Mm. Jag tyckte inte den var dum alls. Den är lite bitsk. Den är lite rå. Den är lite rost. Den är väldigt rostig. Jag tyckte den var god. Skål och trevlig fredag och tack för bärsen. Hej på dig.